Ja, så här gör man när man är kär i Riga. Man skaffar sig en kvinna och ett hänglås. Sen sätter man fast hänglåset här och slänger in nyckeln i vattnet. Då blir det så här mycket hänglås till slut. Så ser det ut. Problemet är ju sen när man ska skilja sig. För det gör man väl här också antar jag. Då vet jag inte vad man gör med det här hänglåset. Om man tar en bågfil och sågar upp. Eller om man bara struntar i det.